I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Jorden var öde och tom, djupet täcktes av mörker och en gudsvind svepte fram över vattnet. Gud sa, ljus bli till, och ljuset blev till. Gud såg att ljuset var gott, och han skilde ljuset från mörkret. Gud kallade ljuset dag, och mörkret kallade han natt. Det blev kväll, och det blev morgon. Det var den första dagen. Gud sa, i vattnet ska ett valv bli till, och det ska skilja vatten från vatten. Och det blev så. Gud gjorde valvet och skilde vattnet under valvet från vattnet ovanför valvet. Gud kallade valvet himmel. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den andra dagen. Gud sa, vattnet under himlen ska samlas till en enda plats så att land blir synligt. Och det blev så. Gud kallade det torra landet jord och vattenmassan kallade han hav. Och Gud såg att det var gott. Gud sa, jorden ska ge grönska. Fröbärande örter och olika arter av fruktträd med frö i sin frukt ska växa på jorden. Och det blev så. Jorden frambringade grönska. Olika arter av fröbärande örter och olika arter av träd med frö i sin frukt. Och Gud såg att det var gott. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den tredje dagen. Gud sa, på himlavalvet ska ljus bli till. Och de ska skilja dagen från natten och utmärka högtider, dagar och år. De ska vara ljus på himlavalvet och lysa över jorden. Och det blev så. Gud gjorde de två stora ljusen, det större ljuset till att härska över dagen och det mindre till att härska över natten. Och han gjorde stjärnorna. Han satte ljusen på himlavalvet att lysa över jorden, att härska över dag och natt och att skilja ljus från mörker. Och Gud såg att det var gott. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den fjärde dagen. Gud sa, vattnet ska vimla av levande varelser. Och fåglar ska flyga över jorden, under himlavalvet. Gud skapade de stora havsdjuren och alla olika arter av levande varelser som vattnet myllrar och vimlar av. Och alla olika arter av fåglar. Och Gud såg att det var gott. Gud välsignade dem och sa, var fruktsamma och föröka er och uppfyll sjöar och hav. Och på jorden ska fåglarna föröka sig. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den femte dagen. Gud sa, jorden ska frambringa olika arter av levande varelser, boskap, kräldjur och vilda djur av olika arter. Och det blev så. Gud gjorde de olika arterna av vilda djur, boskap och markens kräldjur. Och Gud såg att det var gott. Gud sa, vi ska göra människor som är vår avbild, lika oss. De ska härska över havets fiskar, himlens fåglar, boskapen, alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Gud välsignade dem och sa till dem. Var fruktsamma och föröka er. Uppfyll jorden och lägg den under er. Härska över havets fiskar och himlens fåglar och över alla djur som myllrar på jorden. Gud sa, jag ger er alla fröbärande örter på hela jorden och alla träd med frö i sin frukt. Detta ska ni ha att äta. Åt markens djur, åt himlens fåglar och åt de som krälar på jorden. Allt som har liv i sig ger jag alla gröna örter att äta. Och det blev så. Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den sjätte dagen. Så fullbordades himlen och jorden och allt vad där finns. Den sjunde dagen hade Gud fullbordat sitt verk och han vilade på den sjunde dagen efter allt han hade gjort. Gud välsignade den sjunde dagen och gjorde den till en helig dag. Ty på den dagen vilade Gud sedan han utfört sitt skapelseverk. Detta är berättelsen om hur himmel och jord skapades. När Herren Gud gjorde jord och himmel, när ingen buske fanns på marken och ingen ört hade spirat, eftersom Herren Gud inte hade låtit något regn falla på jorden och ingen människa fanns som kunde odla den. Men ett flöde vällde fram ur jorden och vattnade marken. Då formade Herren Gud människan av jord från marken och blåste in liv genom hennes näsborrar så att hon blev en levande varelse. Och Herren Gud planterade en trädgård österut i Eden och satte där människan som han hade format. Herren Gud lät alla slags träd växa upp ur marken, sådana som var ljuvliga att se på och goda att äta av. Mitt i trädgården stod livets träd och trädet som ger kunskap om gott och ont. En flod rinner upp i Eden och bevattnar trädgården. Sen delar den sig i fyra armar. Den första heter Pishon. Den flyter kring Havila, ett land där det finns guld.
Guldet i det landet är fint och där finns också bedelliumharts och onyxsten. Den andra floden heter Gishon. Den flyter kring Kush. Den tredje floden heter Tigris. Den rinner öster om Assyrien. Den fjärde floden är Eufrat. Herren Gud tog människan och satte henne i Edens trädgård att bruka och vårda den. Herren Gud gav detta bud. Du får äta av alla träd i trädgården, utom av trädet som ger kunskap om gott och ont. Den dag du äter av det trädet ska du dö. Herren Gud sa, det är inte bra att mannen är ensam. Jag ska ge honom någon som kan vara honom till hjälp. Så formade Herren Gud av jord alla markens djur och alla himlens fåglar och förde fram dem till mannen för att se vad han skulle kalla dem. Varje levande varelse fick det namn som mannen gav dem. Mannen gav namn åt all boskap, alla himlens fåglar och alla vilda djur. Men han fann inte någon som kunde vara honom till hjälp. Då försänkte Herren Gud mannen i dvala. Och när han sov tog Gud ett av hans revben och fyllde igen hålet med kött. Av revbenet som han hade tagit från mannen byggde Herren Gud en kvinna och förde fram henne till mannen. Då sa mannen, den här gången är det ben av mina ben, kött av mitt kött. Kvinna ska hon heta, av man är hon tagen. Det är därför en man lämnar sin far och mor för att leva med sin hustru, och de blir ett. Både mannen och kvinnan var nakna, och de kände ingen blygsel inför varandra. Ormen var listigast av alla vilda djur som Herren Gud hade gjort. Den frågade kvinnan, har Gud verkligen sagt att ni inte får äta av något träd i trädgården? Kvinnan svarade, vi får äta frukt från träden. Men om frukten från trädet mitt i trädgården har Gud sagt, ät den inte och rör den inte. Gör ni det kommer ni att dö. Ormen sa, ni kommer visst inte att dö. Men Gud vet att den dag ni äter av frukten öppnas era ögon och ni blir som gudar med kunskap om gott och ont. Kvinnan såg att trädet var gott att äta av. Det var en fröjd för ögat och ett härligt träd eftersom det skänkte vishet. Och hon tog av frukten och åt. Hon gav också till sin man som var med henne och han åt. Då öppnades deras ögon och de såg att de var nakna. Och de fäste ihop fikonlöv och band dem kring höfterna. De hörde Herren Gud vandra i trädgården i den svala kvällsvinden. Då gömde sig mannen och kvinnan bland träden för Herren Gud. Men Herren Gud ropade på mannen. Var är du? Han svarade. Jag hörde dig komma i trädgården och blev rädd eftersom jag är naken och så gömde jag mig. Herren Gud sa. Vem har talat om för dig att du är naken? Har du ätit av trädet som jag förbjöd dig att äta av? Mannen svarade, kvinnan som du har ställt vid min sida, hon gav mig av trädet och jag åt. Då sa Herren Gud till kvinnan, vad är det du har gjort? Hon svarade, ormen lurade mig och jag åt. Då sa Herren Gud till ormen, du som gjorde detta, förbannad ska du vara, utstött från boskapen och de vilda djuren. På din buk ska du kräla och jord ska du äta så länge du lever. Jag ska väcka fiendskap mellan dig och kvinnan, mellan din avkomma och hennes. De ska trampa på ditt huvud och du ska hugga dem i hälen. Till kvinnan sa han, stor ska jag göra din möda när du är havande. Med smärta ska du föda dina barn. Din man ska du åtrå och han ska råda över dig. Till mannen sa han, du som lyssnade till din hustru och åt av trädet som jag förbjöd dig att äta av. Förbannad ska marken vara för din skull. Med möda ska du hämta din näring från den, så länge du lever. Törne och tistel ska den ge dig. Du ska äta av växterna på marken. Du ska slita för ditt bröd i ditt anletes svett, tills du vänder åter till jorden. Ty av den är du tagen. Jord är du, och jord ska du återbli. Mannen gav sin hustru namnet Eva, ty hon blev moder till alla som lever. Herren Gud gjorde kläder och skinn åt mannen och kvinnan och klädde dem. Herren Gud sa, människan har blivit som en av oss, med kunskap om gott och ont. Nu får hon inte plocka och äta också av livets träd, så att hon lever för alltid. Och Herren Gud förvisade människan från Edens trädgård och lät henne bruka jorden varav hon var tagen. Han drev ut människan. Och öster om Edens trädgård satte han keruberna och det ljungande svärdet att vakta vägen till livets träd. Mannen låg med sin hustru Eva och hon blev havande och födde Kain. Jag har gett liv åt en man med Herrens hjälp, sa hon. Därefter födde hon Abel, Kains bror. Abel var herde och Kain brukade jorden.
En gång frambar Kain en offergåva till Herren av markens gröda. Abel framgav också en gåva och offrade de fetaste delarna av de förstfödda djuren i sin jord. Herren såg med välvilja på Abel och hans gåva, men inte på Kain och hans gåva. Då blev Kain vred och han sänkte blicken. Herren sa till Kain: "Varför är du vred och varför sänker du blicken? Om du handlar rätt vågar du ju lyfta blicken, men om du inte handlar rätt ligger synden vid dörren. Dig ska den åtrå, men du ska råda över den." Kain sa till sin bror Abel: "Kom med ut på fälten." Där överföll han sin bror Abel och dödade honom. Herren sa till Kain: "Var är din bror Abel?" Han svarade: "Det vet jag inte. Ska jag ta hand om min bror?" Herren sa: "Vad har du gjort? Din brors blod ropar till mig från marken. Förbannad ska du vara, bannlyst från marken som öppnat sin mun för att ta emot din brors blod som du har utgjutit. Om du odlar marken ska den inte längre ge dig sin gröda. Rastlös och rotlös ska du vara på jorden." Kain sa till Herren: "Mitt straff är för tungt att bära. Du driver mig bort från marken, bort ur din åsyn. Rastlös och rotlös kommer jag att vara på jorden. Vem som helst som möter mig kan döda mig." Herren svarade honom: "Jag lovar att Kain ska bli hämnad 7 gånger om någon dödar honom." Och Herren satte ett tecken på Kain för att han inte skulle bli dräpt av vem som helst som mötte honom. Och Kain drog bort, undan Herren, och slog sig ner i landet Nod, öster om Eden. Kain låg med sin hustru, och hon blev havande och födde Henok. Han byggde då en stad och kallade den Henok efter sin son. Henok fick en son, Irad. Och Irad blev far till Meshujael. Meshujael blev far till Metushael. Och Metushael blev far till Lemek. Lemek tog sig 2 hustrur. Den ena hette Ada. Den andra hette Silla. Ada födde Javal. Och han blev stamfar till de som bor i tält och håller boskap. Hans bror hette Juval. Och han blev stamfar till alla som spelar lyra och flöjt. Också Silla födde en son, Tuvalkain, stamfar till alla kopparsmeder och järnsmeder. Tuvalkain hade en syster, Nama. Lemek sa till sina hustrur: "Ada och Silla, lyssna till mig. Lemeks hustrur, hör mina ord. Jag dödar en man för ett sår, en yngling för en skråma. Kain blir hämnad 7 gånger om, Lemek 77. Åter låg Ada med sin hustru, och hon födde en son. Hon gav honom namnet Set. Ty, sa hon, Gud har skänkt mig ett nytt barn istället för Abel som Kain dödade. Också Set fick en son och han gav honom namnet Enosh. Det var vid denna tid man började åkalla Herren."